Hej från renoveringskaoset. Ni som följer mig på Instagram vet att vi renoverar hela övervåningen. Så här sitter jag nu. Men jag vill bara säga först och främst tack för att du följer mitt nyhetsbrev. Vad roligt. Ursäkta för dålig bildkvalitet. Jag har filmat med telefonen och det ekar här inne för det är så tomt på möbler. Men jag tänkte att veckans nyhetsbrev får bli ett litet videoklipp. Och något som många frågar mig om, det är hur man hittar sin egen stil som konstnär. Och det jag har upptäckt genom åren, när det kommer till att både skapa sin egen stil som konstnär, men också när det kommer till idéer som vi har, kanske skriva en bok eller en företagsidé, en produktidé eller vad som helst. Så slås vi ofta ner av våra negativa tankar. Det handlar ofta om att vi tänker att någon annan har redan gjort detta. Jag kan inte göra det lika bra, detta finns redan, ni vet. Och då vill jag lite slå hål på din negativitet och börja med att säga att det är väldigt sällan som någon kommer på någonting helt nytt som aldrig funnits, sagts eller gjorts tidigare. Men det handlar om ditt sätt att berätta en historia på, oavsett om det är ett konstverk du målar eller en bok du skriver eller vad det nu än är. Jag har ett exempel där min pappa alltid har tjatat på mig om aktier och pension, gett mig tidningar och böcker, förklarat hit och ditan. Jag har aldrig förstått ett skvatt tills jag läste en bok. Jag kan lika skriva vilken det är, men jag läste en bok och den här personen sa inget nytt, unikt eller annorlunda än vad vi redan vet om aktier. Men den här personen berättar boken på sitt sätt med sina ord och det passade just mig. Och samma är det med din. Och jag kommer vilja utmana dig lite till att faktiskt våga titta på andra konstnärer. Många av oss vet redan vad vi tycker om, hur vi skulle vilja skapa, vad vi tycker är kul, vackert, vilka färger vi gillar. Och jag kan säga att det är väldigt svårt att härma någons konstverk. Om jag skulle försöka härma ett av mina egna så skulle det nog inte gå. Det är så personligt. Man är i stunden när man skapar det. Vi skapas liksom utifrån själen och inte från egot, utan kreativiteten kommer från ett djupare ställe än hjärnans sorg liksom. Och om du vill utmana dig själv och hitta din personliga stil som konstnär, hitta några konstnärer du tycker om, hitta några tavlor du tycker om och gör exakt så att du försöker att skapa något liknande själv. För du kommer inte att kopiera den konstnären, jag lovar dig. Utan försök att titta på vad använder den här personen för färger, tekniker, är det lager på lager, jobbar den här personen med textil, om vi nu pratar konst. För i den här processen som är allt egentligen för att hitta din personliga stil som konstnär, så kommer du att lära dig så mycket. Och vi måste experimentera med konsten för att kunna hitta oss själva i den. Så våga experimentera. Var inte rädd för att kopiera någon annans verk, utan ta för dig. Och på den vägen kommer du att hitta ditt uttryck, ditt sätt att vara, dina kunder som förstår det du säger och som uppskattar dig för den du är. Så våga testa och var inte så rädda för att vad någon annan ska tycka, om det liknar någon annans konstverk, om det låter som något någon har sagt tidigare. Du är unik, vi är så många på denna jord och vi är alla unika och alla kan vi berätta något eller göra något på vårt helt egna sätt. Och det behövs. Så lycka till och så ses vi säkert i min kurs, hoppas jag. Nu kommer jag prata mer om detta. Men nu så vill jag önska dig en trevlig